En fundamental utmaning i all undervisning är att elever glömmer kunskaper över tid. I matematikundervisningen förvärras det här problemet av att innehållet ofta är uppdelat i arbetsområden som är utspridda över läsåret. Eleverna utvecklar kunskaper i området under tiden de jobbar med det, men så snart arbetsområdet avslutas så inleds glömmandet. När området sedan återkommer har mycket av kunskaperna redan hunnit gå förlorade. Det här systematiska glömmandet gör att många elever utvecklar osäkra kunskaper i matematik. Det gör också att undervisningen blir ineffektiv eftersom läraren måste lägga mycket lektionstid på att gå igenom gammalt innehåll på nytt istället för att kunna bredda och fördjupa. Inom minnesforskning har man dock upptäckt en metod som effektivt motverkar det här glömmandet. Metoden kallas utspridd repetition och går ut på att eleverna med hjälp av tester utspridda över tid återkallar kunskaperna innan de har hunnit glömma bort dem. Varje framplockning leder till att minnesspåret i hjärnan stärks, varpå kunskaperna blir säkrare och mer hållbara över tid istället för att gå förlorade. Att implementera utspridd repetition i sin undervisning kan dock upplevas ganska svårt. Framförallt är det tidskrävande att skapa egna repetitionstester, hålla reda på när olika lärandemål ska repeteras och att följa upp resultatet av varje enskild elev. Därför har vi skapat Automatte. Automatte skapar automatiskt repetitionstester, schemalägger testerna automatiskt baserat på elevernas tidigare resultat och skapar automatiskt unika översikter över varje elevs långsiktiga lärande. Och allt det här kräver bara några få klick inne i appen. Låt mig visa hur det här går till i min egen undervisning. Om det är första gången man använder Automatte behöver man skapa en undervisningsgrupp och lägga till elever. Nästa steg är att välja vilka lärandemål som ska ingå i repetitionen. Automatte har över 100 lärandemål som täcker hela högstadiets centrala innehåll. Att sedan skapa ett test är inte svårare än att klicka på en knapp, välja antalet uppgifter och skriva ut den pdf-fil som skapas. Jag föredrar att dela ut testen på elevernas bänkar innan lektionen börjar. När eleverna sen kommer in i klassrummet sätter de sig direkt och börjar. Det blir en väldigt lugn och skön start på lektionen. Eleverna rättar sig själva med hjälp av facit och om de glömt hur man gör så kan de ta hjälp av varandra eller av mig. De som är klara lägger fram sina test och börjar jobba med annat tills att jag bryter efter cirka 5-10 minuter. I slutet av lektionen samlar jag ihop testen och på vägen till lärarrummet passerar jag skrivaren och skannar in dem. Den pdf jag får på mejlen laddar jag upp till Automatte som med hjälp av AI läser av elevernas resultat. Lärandemål som eleven svarat rätt på ökar i status och ett nästa testdatum sätts baserat på hur många gånger eleven har svarat rätt. Det är de här datumen som Automatte kollar på när man väljer att skapa ett automatiskt test och som ser till att varje elev får en ny fråga från lärandemålet innan de glömmer bort hur man gör. Ej lärda mål behöver jag eller eleven ta tag i. På gruppens sida kan jag enkelt se vilka lärandemål som många elever har svårt för. Och de tar jag som regel upp i undervisningen igen. Varje elev får även en personlig översiktssida där de tydligt kan se vad de kan och inte kan. Den här sidan kan eleven även använda för att träna på lärandemål som de glömt bort. Som stöd i träningen finns kortfattade förklarande filmer. Att eleverna kontinuerligt repeterar kunskaperna innan de glömmer bort dem och att läraren eller eleverna själva hela tiden fångar upp det som ändå faller bort gör att eleverna hela tiden får säkrare och bättre befästa kunskaper oavsett vilket område gruppen arbetar med. Det här har naturligtvis en rad positiva effekter på undervisningsgruppen. Som lärare kan du förvänta dig ett högre resultat, minskad matematikängslan, mindre kognitiv belastning vid till exempel problemlösning och mer tid till fördjupning. Låt oss avsluta med att höra vad eleverna tycker om Automatte. Det bästa med Automatte är att det är så enkelt. Jag tycker även att förklaringarna är bra. Att det finns olika videos eller ifall man vill kolla på en text med olika exempel. Men man låser ju in kunskaperna liksom när man har lärt sig dem. Men man liksom är 100 på det och man känner sig mer bekväm sen till proven. Jag tycker det är bra att om man inte kan en uppgift så kommer det igen och igen. Så att det sätter sig till slut. Och det är väldigt lätt att se sin progress också, eller hur bra man är med den här metern som finns. Så jag tycker det är väldigt kul att se liksom att man kan utvecklas på den. Men jag tror att det är att man kan gå in lite när man vill och öva digitalt på nätet. Ja, jag tycker det bästa är att man kan se lite som en svagheter och så. Och lättare då träna upp det. Jo, jag kom på nu.
Att man får mer motivation för att det är inte bedömning utan det är så här, eget ansvar för att se vart man ligger till liksom. Ja, det skulle jag. För jag tycker det är jättebra att alla elever då får liksom en översikt över vad de kan och inte kan. Så man inte riktigt kan lura sig själv med att man kan saker. Definitivt. Det gör det enklare att memorisera de här små sakerna som man ofta tappar. När man går vidare till ett annat kapitel så då tappar man ofta det man precis jobbat på. Jag håller med. Alltså det är enklare att liksom hålla igång alla olika arbetsområden. Jag skulle rekommendera andra mattelärare att använda automatter för att eleverna uppskattar det väldigt mycket. Och det har ju visat sig att eleverna presterar bättre på proven. Om du skulle vilja testa automatte i din undervisning, gå till automatte.se och gör en intresseanmälan.